Skål för en underbar dejt med en fin och vacker kvinna. Nej, men lägg av. Ja, men det är det ju. Nej. Vadå, okay, nej? Okej, tack. Varsågod. Hur har din dag varit? Dagen har varit bra. Sen så har jag dig som partner, så då är jag ännu gladare. Varför säger du sådär? Vi är tillsammans i villan. Hur känns det för dig idag? Jag glömmer bort tiden när jag pratar med dig. Nu säger du sån där sak igen också. Nej, men jag gillar att prata med dig. Ja, du är rolig att prata med. Det är roligt. Och då jag glömmer bort tiden. Man får inte vara ärlig längre. Men du lägger såna kommentarer hela tiden bara med tiden, fan vad du sa. Vilken tid? Nej, vad sa, när jag sa vad? Ja, du får tiden att tiden gå så fort. Den här tiden att rinna, fan du sa. Jag är inte sån. Mm. Det är det som är det roliga, det är att jag gör det med mening till cheesy. Ja, jag vet, och jag tycker det är skitjobbigt. Ah, okej. Okay. Så när jag får komplimanger så blir jag så här, nej. Mm. Se mig hellre inte, så får jag komma till dig om jag... Mm. Okej, okay. Ja, jag hajar dig nu, jag hajar. Men det är bara så att du ska fatta hur jag är. Mm.